tredje Johannesbrevet. Om tredje Johannesbrevet. Detta är ett personligt brev riktat till Gaius. Johannes var verksam i Efesos under den sista tiden av sitt liv. Så det är troligt att Gaius var en församlingsledare någonstans i mindre Asien, nuvarande västra Turkiet. Här, liksom i Johannes andra brev, behandlas temat gästfrihet. Breven tar upp två sidor av samma mynt. I det förra varnar Johannes för att välkomna falska lärare till sitt hem, medan han här kritiserar en man som inte visar den gästfrihet han borde. I andra Johannesbrevet handlar det alltså om missriktad gästfrihet. Och här, i hans sista brev, om avsaknad av sann gästfrihet. I det föregående brevet behövdes sanning för att balansera kärlek. Och här behövs kärlek för att balansera sanning. Skrivet omkring år 85-90 efter Kristus. Struktur. Med bara 219 grekiska ord är detta det kortaste brevet i hela Bibeln. Brevet rymdes på ett papyrusark. Det har flera kiastiska mönster. Till Gaius, se vers 1. Från, troligtvis Efesos. Författare, Johannes, en av de 12 apostlarna. Budbärare, troligtvis Demetrius. Se vers 12. Kapitel 1. Inledning. Från den gamle grekiska presbyteros kan syfta på någon i hög ålder eller en församlingsledare. I detta fall stämmer båda beskrivningarna på Johannes, som när det här brevet skrevs var den siste ännu levande av de 12 apostlarna. Till Gaius, den älskade, som jag älskar osjälviskt och utgivande i sanning. Gaius står Johannes nära. Älskade, grekiska adjektivet agapetos används här och i vers 2, 5 och 11. Älskade broder Gaius, i allting så ber jag att det ska gå dig väl, att du ska lyckas blomstra, ha en lyckosam resa och att du ska vara vid god hälsa, precis som det så väl till med din själ. Johannes inte bara ber för sin broder, utan önskar också innerligt av hela sitt hjärta att Gaius på alla sätt ska blomstra och bära frukt i sin fortsatta vandring på vägen med Herren. För jag blev mycket glad när syskonen, bröderna och systrarna i tro kom och vittnade om den sanning som finns hos dig, precis som du också vandrar i sanning. Inget gläder mig mer än att få höra att mina barn, församlingsmedlemmar, som Johannes var som en andlig far för, vandrar i sanningen. Visa gästfrihet. Gaius är ett gott exempel. Älskade broder Gaius, du visar dig trofast i allt som du gör för syskonen, bröderna och systrarna i tron. Också för dem som kommer som främlingar. De har vittnat inför församlingen om din kärlek som är osjälvisk och utgivande. Och du är rätt i att utrusta dem för fortsatt färd på ett sätt som är värdigt Gud. Det är ju för namnets skull, för att tjäna Jesua, som det har gått ut. Och det tar inte emot något understöd från hedningarna. Därför är vi skyldiga. Det är vår plikt att stödja sådana så att vi kan arbeta tillsammans för sanningen. Diotrefes, ett varnande exempel. Jag har skrivit församlingen, men Diotrefes, som gärna vill vara främst bland dem, tar inte emot, välkomnar inte oss. Om jag kommer ska jag därför påminna om det han gör, hur han sprider elakt förtal om oss. Han nöjer sig inte med det, utan han vägrar ta emot syskonen. Och när andra vill göra det hindrar han dem och driver ut dem ur församlingen.
Diotrefes drevs av sitt ego och maktbegär. Han var egenkär, talade illa om andra. Välkomnade inte goda resande predikanter och missionärer. Bland annat Johannes utsända lärjungar. Hindrade andra från att välkomna dem. Uteslutade människor som hade välkomnat missionärerna från församlingsgemenskapen. Älskade broder Gaius, följ inte dåliga exempel som Diotrefes som nyss nämndes, utan goda som Gaius och Demetrius. Den som gör det goda tillhör Gud. Den som gör det onda har inte sett Gud. Demetrius är ett gott exempel. Alla har talat väl om Demetrius, som troligtvis är den som kommer med detta brev till Gaius. Även sanningen instämmer i detta vittnesbörd. Han levde som han lärde. Hans liv överensstämde med trons sanning. Också vi kan intyga detta. Och du vet att vårt vittnesbörd är sant. Tre vittnen bekräftar Demetrius karaktär. Se 5 Moseboken 17:6. Verbet i uttrycket alla talar väl om är perfekt form och indikerar att vittnesbördet om Demetrius hade getts under en längre tid och det gällde fortfarande. Han är i övrigt okänd. Det är inte troligt att silversmeden som var en motståndare till evangeliet är samma person. Se Apostlagärningarna 19:24. Demetrius var ett vanligt namn vid den här tiden. Sluthälsning. Slutet påminner mycket om föregående brevs avslutning, men det är inte en ordagrann upprepning. Se andra Johannes brev 1:12. I grekiskan är meningarna än mer olikt formade än vad som syns i svenskan. Ordet snart i vers 14 är en skillnad och visar att problemet med Diotrefes är brådskande. Jag hade mycket mer jag tänkt att få med när jag började att skriva, men jag vill inte göra det med bläck och penna. Jag hoppas snart att få se dig, Gaius, och då ska vi talas vid ansikte mot ansikte. Frid, harmoni, frihet från fruktan och välbehag vare med dig. Vännerna här hälsar dig. Hälsa vännerna, var och en personligen. Texten är hämtad med tacksamt tillstånd av www.kärnbibeln.se, november 2021. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd, med undantag av de bilder som är hämtade från Kärnbibeln som är fria att använda. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. Som ni märkt har Svenska Kärnbibeln infogat kommentarer, förtydliganden och ordförklaringar in i den löpande texten för att ge en tydligare bild av vad varje parti handlar om. I denna version av Johannes tredje brev har vissa textkorrigeringar gjorts av videoproducenten för att vara så trogen hans hebreiska tro som möjligt. Exempelvis har vår Herres namn ändrats till hans hebreiska namn Yeshua, och troende har fått ersätta kristna eftersom Johannes själv aldrig kallade sig kristen. Kärnbibelns nätversion kommer under detta år att successivt uppdateras textmässigt. Dessutom kommer den att utökas med flera av Gamla testamentets böcker. Man söker i möjligaste mån vara trogen den hebreiska grundtexten utan att för den skull frångå att vara en genuint svensk översättning. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till ett stort antal videos om olika bibelböcker på YouTube. Sök bara på Lars Borre plus önskad boktitel. Jag önskar dig Guds rika välsignelse
i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.